Hej och välkommen tillbaka till Estonia-veckan. Jan Hevelius förliste i januari 1993, alltså året innan Estonia-katastrofen. Många jämför ju Estonia med Jan Hevelius och menar att Estonia borde ha slagit runt snabbt och lagt sig upp och ner och flutit med kölen uppåt om den enda orsaken till haveriet var vatten på bildäck. Att hon nu sjönk på det sättet hon gjorde på 50 minuter pekar på att det skulle ha funnits en öppning under Estonias vattenlinje någonstans, är det många som menar. Jan Hevelius ska ha flutit upp och ner ungefär en vecka innan hon till slut sjönk. I den här videon ska jag gå igenom Jan Hevelius sjunkförlopp och hur länge låg hon och flöt upp och ner egentligen. Innan vi börjar tänkte jag bara säga att jag inte lyckats hitta någon officiell utredning om Jan Hevelius och lyckan på nätet. Inte heller några dokumentärer på engelska eller med engelsk text tyvärr. Informationen i den här videon kommer från Wikipedia, fakta om fartyg, Titanic Norden och artiklar i DN dagarna och månaderna efter katastrofen. Så här står det på Wikipedia om katastrofen. Jan Hevelius lämnade 13 januari 1993 klockan 23.30 hamnen i Svinjurtse för färd mot Ystad. Ombord fanns 35 passagerare och 29 besättningsmän. Lasten bestod av 29 lastbilar samt 10 järnvägsvagnar. Vid avgång var stormvarning utfärdad. Senare på kvällen inträffade en lastförskjutning och färjan fick slagsida. Klockan 03.28 sändes ett första nödanrop. Fartyget gick mot fyren Kap Arkona på Rügen. Klockan 04.35 hade fartyget 30 graders slagsida och strax därefter sände besättningen nödraketer. Klockan 4.45 sändes Mayday. Systerfartyget Mikolaj Kopernik och ytterligare en färja, Niborov, anlände 05.15 till platsen för undsättning. Jan Hevelius sände ett sista Mayday 05.27. Några minuter senare la sig fartyget upp och ner med kölen upp och försvann från radarskärmarna på de båda annalkande fartygen. Vid förlisningen omkom 55 människor, varav 7 var svenskar. 14 av offren hittades aldrig, av dessa var 5 svenskar. De 9 överlevande tillhörde alla besättningen. Färjan låg med botten upp ytterligare en vecka innan den sjönk och ligger nu på ett djup på mellan 10 och 26 meter. Det var en kortfattad beskrivning av vad som hände från Wikipedia. Det finns ju några tider att förhålla sig till här i texten som jag tänkte att jag skulle gå igenom. Cirka 04.35 hade fartyget 30 graders slagsida. Mellan 4.37 och 4.40 sänds Mayday. Enligt DN från 27 januari 1993 meddelar man att fartyget har 70 graders slagsida. Ytterligare några minuter senare försöker kaptenen meddela sin position men det går inte fram. Runt 5.27 går ett sista Mayday ut från Jan Hevelius enligt Wikipedia och fakta om fartyg, men det nämns inte i DNs artiklar. Och cirka 05.50 slår fartyget runt och lägger sig upp och ner med kölen uppåt. Enligt Wikipedia och Titanic Norden ligger hon och flyter så i en vecka ungefär, men enligt DN och fakta om fartyg sjunker fartyget vid cirka klockan 11 på förmiddagen. Enligt mig verkar det mer sannolikt att fartyget sjunker runt klockan 11 på förmiddagen den 14 januari 1993 och inte ligger och flyter i en vecka. Hade det varit så hade det sannolikt stått i till exempel DN, men det nämns inte dagarna efter katastrofen. På en polsk sida, fakt.pl, skrivs det den 15 januari 2022 att Jan Hevelius sjönk klockan 11 den 14 januari 1993. Så flera olika källor beskriver att hon sjönk klockan 11 på förmiddagen och det verkar alltså vara det mest sannolika. Men om vi tittar på tiderna som vi har att tillgå från källorna så visar de att slagsidan var 30 grader vid 4.35 ungefär och 05.50 slår fartyget runt. Det handlar uppenbarligen inte om en väldigt snabb kapsejsning eller kantring. Jag har inte hittat några fullständiga förhör, men utifrån tiderna som anges i till exempel DN så tar det cirka 1 timme och 15 minuter innan fartyget lägger sig upp och ner från det att man har angett att man har 30 graders slagsida. Om vi jämför det med Estonia så tar det ungefär en halvtimme från det att första slagsidan uppstår 01.02 till åtminstone halva bryggan ligger under vatten. Klockan i kartrummet på bryggan stannar på 01.35 estnisk tid. Okay, there's the clock if you want the clock. Right, okay, stand by. Let us see it. Okay, I'm up. Right, pan to your left. It's pretty hard to get it. Okay, right. Ship's clock. Yeah, it says 25 to 12. 25 to 12, is it when it stops, yeah? Yeah, what's up? Sedan tar det ytterligare cirka 15 minuter innan fartyget sjunker ungefär 01.50. Men varför lägger sig inte Estonia upp och ner som Jan Hevelius gjorde? Det är ju den stora frågan egentligen. Min slutsats efter att ha studerat detta är att det handlar om fartygets konstruktion.
Den ritning jag har hittat av Jan Hevelius är en ritning från SSPAs rapport Technical Summary of the Investigation on the Sinking Sequence of MV Estonia. Där syns en viktig skillnad på Jan Hevelius och Estonia. Jan Hevelius var ett litet fartyg jämfört med Estonia. Det fanns bara ett däck för passagerare och inga hytter under bildäcket till exempel. Det fanns heller ingen så kallad centercasing med trappor och hissar som ledde ner till utrymmena under bildäcket från däcken ovan. På Jan Hevelius fanns det endast 3 nedgångar från bildäcket till däcket under. På Estonia fanns det totalt 12 dörrar och 4 hissar som ledde ner under bildäcket. Enligt SSPAs rapport är det en avgörande skillnad eftersom vatten hade flera vägar att ta sig ner under bildäcket på Estonia än på Jan Hevelius. Så att jämföra Jan Hevelius med Estonia tycker jag inte blir rätt. Jag har sagt det i en tidigare video och jag tycker fortfarande det. Varje fartyg är unikt och omständigheterna i en olycka påverkar utgången. Att bara titta på vad som hände med Jan Hevelius och säga att det som hände med Estonia är konstigt är att förenkla saker och ting för mycket. Det man ska komma ihåg med Jan Hevelius-katastrofen är att hon inte slog runt snabbt utan la sig på sidan och verkar leka så ungefär 40 minuter och därefter vänt sig upp och ner och blivit flytande. Estonia sjönk i princip upp och ner också men förblev inte flytande och en förklaring till det är sannolikt konstruktionen med till exempel centercasingen men även ventilationen på fartygssidorna. Men det var allt för den här videon. Länkar till källorna finns i beskrivningen. Tack så mycket för att du har tittat. Vi ses i nästa video. Ha det så gott. Hej då!